Jag har average 9 deaths på Tracer. Man brukar dö lite mer än 3 gånger på den här. Inte för att man är dålig, men för att man typ råkar få en granat i ansiktet. Ja, men precis. Man bara, jag ska bara blinka över det här avståndet och så precis då så kom det en pil eller något flygande. Och man bara, ja, den blinkade jag in med huvudet. Det är en apa som slår bort mina targets! Åh, oh, vad roligt! Jag har ungrat mig, det var ganska dålig synergi med apan. Jag såg att du ville gå på halsen. Första slaget var knockar av honom taket. För det är ju hans granater ramlar ner på dig. Du kommer blinkandes. Nu har vi precis pratat om det. Man dör så mycket på Tracy. Inte för att man är dålig utan för att det kommer någon random skit. Och det kommer döda ovan för dig i luften. Så spänn mot granaten dödare. Oh my god, det roligaste jag sett på allvar så länge. Oh my goodness. Oh.